Hej, Max från Hotscreen här. Ibland händer det att man skulle vilja täcka en gammal transfer med en ny transfer. Det skulle kunna bero på att företaget har uppdaterat sin logotyp eller att man helt enkelt vill ha någonting nytt på sitt plagg. Detta är fullt möjligt, men det finns några riktlinjer som du ska följa för att resultatet ska bli bra. Så här tänkte jag visa hur du gör för att täcka en gammal transfer med en ny. Först och främst så rekommenderar vi vår produkt Stark Heat Transfer. Och vi kan bara säkerställa ett bra resultat om den gamla transfern och den nya transfern är tillverkad utav oss. För det är det enda som vi har testat. Det andra du behöver tänka på är att den nya dekalen som du ska applicera på den gamla, den måste vara något större för att säkerställa att den täcker hela den gamla. Som vi ser här så har vi den gamla transfern här och den nya här. Här har vi gjort den med en bottenplatta också för att säkerställa att vi täcker hela motivet så bra som möjligt. En annan sak som är väldigt bra att tänka på det är att om den gamla transfern är av en mörk färg till exempel och du vill täcka den med lite ljusare så är det väldigt bra att köra vårt tillägg blocker på baksidan. Och det är ju för att minimera att den lyser igenom så mycket som möjligt. Nästa steg i processen är att du tar ditt plagg med den gamla transfern. Du trär över den på underplattan. Se till att hela ytan är slät och fri från sömmar, fickor, dragkedjor och liknande. Det vi ska göra nu är att vi utför en full arbetscykel för att pressa ner det befintliga trycket i plagget så mycket som möjligt. När värmejärnet går upp helt av sig självt så har vi då pressat ner det befintliga trycket så mycket som möjligt i plagget och detta skapar bästa möjliga förutsättningar. Nästa steg är att vi tar den nya dekalen, placerar den ovanpå den gamla, se till att vi täcker hela. När vi är nöjda med placeringen så sätter vi igång appliceringen igen. Och nu ska jag utföra ännu en till full arbetscykel. När appliceringen är klar så kommer värmejärnet gå upp helt av sig självt. Jag drar helt enkelt bort plastbäraren. Och nu har vi lyckats med att applicera en ny transfer ovanpå en gammal transfer.